Nu är klockan 2:15, så nu är det dags att hämta Bonnie. Där är Sasha. Då går vi. Den är 4:20. Musik. Lyssna på musik. Vad vill du höra då? Flygplan. Ja, den med flygplan. Som mamma och pappa stod. Den är svart. Ja, det där är din gamla stol. Här är din nya. Har du sett? Vill du prova? Prova sitta. Vill du sitta i den? Ska du inte testa sitta i den här då? Titta, vad fin stolen är! Ja! Vem haltar här? Det är ju Rut. Hon måste gå till doktor Knut. Snälla doktorn, hjälp mig nu. Hela benet värker ju. Tack, tack. Sätt honom då. I'm not going anywhere without you. Ja, ni fattar ju. Vad är det för typ av morgon? Ja, så... God morgon. Vad är det? Onsdag? Ja, nej men... Ända på agendan idag är väl till förskolan. Ta hand om förkyld Sasha. Ta en promenad med en granne ska vi göra. Hejsan, hejsan. Ni såg ju tidigare i morse, tror jag, att vi lastade vagnen med Sasha. Men vi lastade även vagnen med Bonnie. Ja, det är ju onsdag va? Och klockan är 10:45. Jag bestämde i sista sekunden att Bonnie fick stanna hemma för att... förkyld och kändes lite varm men hade ingen feber, men ja, så fick det bli. Så vi var ute på promenad allihopa med en av våra grannar här. Ja, vad tappar dig? Så är det. Så planen idag är väl att vi ska få mat allihopa och
Det ska tvättas och fixas och donas. Eller hur? Eller hur? Ja. Så är det. Just det, en sak som vi diskuterade på promenaden som jag tycker är lite intressant. Jag kan kanske ställa er där, det gick inte så bra. Jo, det går. Hur ska jag sammanfatta det här då? Hur ska jag sammanfatta det här? Alltså personligen, så här, inre tankar. Jag kan ha en otrolig dialog med mig själv i mitt huvud. Alltså inte bara dagdrömmar, utan man... Jag tänker mycket i mitt huvud, pratar med mig själv. Jag går inte omkring här hemma och säger allting rakt ut. Utan man säger, oj, jag borde diska och här var det stökigt och Sasha är glad. Och det kan jag tänka i huvudet. Så. Eller om man står framför en spegel och... Oj, jag måste borsta håret eller tröjan sitter snett eller vad det är nu man kan tänka. Men då är det en grej som har trendat på YouTube och sociala medier. Och det är just det här att det finns personer som inte har den här inre dialogen. Som inte kan tänka tyst. Det går inte. Det finns inte i deras värld. Och det är så fascinerande. Och så har jag sett massa videos om det här och de har intervjuat någon. Och för dem som lever med det så är det självklart. Om det är en tanke, vilket inte är i deras huvud, så säger de det högt. Jag vet inte. Intressant bara, jag ville dela. Vart är TV-kontrollen? Jag vet inte. Jag vet inte. Ja, vi kom precis hem från den här promenaden i alla fall och det var trevligt men lite kallt. Bonnie har absolut ingen feber överhuvudtaget nu, hon är på 36. Men det är lite snuvig och det skadar inte att vara hemma. Och det går väldigt mycket förkylningar och så här på förskolan nu. Till och med lite magsjuka såg jag. Så, ja. Du vill äta yoghurt till lunch, det är ingen bra idé. För att yoghurt till frukost, då får vi se vad det blir för någonting. Hittar du TV-kontrollen? Titta. Vad vill du se för något då? Gangnam Style. Okej, då får vi stänga av kameran för då blir det copyright. Copyright, ja. Ska du hålla hem? Du kan äta där. Mm. Vi äter gårdagens kyckling couscous. Jag sitter här och läser lokaltidningen. Tycker lite så här. Apropå inre tankar, jag läser och så bara spinner iväg så här. Sasha är fortfarande vaken, hon är där. Bonnie sover, fortfarande måste väcka henne snart. Under träffen där man kan, män söker kvinnor och kvinnor söker män och övrigt. Ibland finns det sådana här, tror de verkligen att de ska hitta den här personen? Men då är det en, söker dig som stal min plånbok. Önskar få tillbaka den för den innehåller. Ja, lycka till, säger jag. Och sen är det några såna här. Åh, jag söker dig som åkte tåg mellan... Vad står det? Ja, du åkte mot Södertälje. Ja, det är många som åker mot Södertälje. Den kan bli svår. Hissan, hissan! Nu är vi vakna igen allihopa. Här är vi. Klockan är 1:30. Sasha sov en halvtimme kanske och är då hår i munnen. Vänta. Är du pigg?
Vad säger du? Tokigt. Är det tokigt? Ja. Vad gör de för något? Dansar. Dansar de? Ja, nej men så nu är det mellanmålsdags. Och vi, Bonnie och jag har kommit överens om att vi ska äta ägg och kiwi, eller hur? Nu är det mellanmålstime. Klockan är 2. Var det gott, Bonnie? Mm. Mm, vad äter du för något? Ägg. Ägg, ja. Och vad är det du har ätit upp redan? Ja, macka. Mackan har du kvar, men kiwi är borta. Eller hur? Vatten. Ett litet vattenglas. Är du med? Vad bra. Vad säger man då? Jag kommer höra ljudet. Ja, man säger tack för maten. Jag kommer dit. Varsågod. Ja, det var det. Vad gör du? Vi gör pannkakor. Ricottan får vänta till en annan dag. Jag tänkte, till pannkakorna ska vi ha en soppa också. Och jag tänkte på en tomatsoppa. Ja, säger Bonnie. Och så hittade jag en där man faktiskt har i linser också, så den blir lite mer matig. Vad säger du, Bonnie? Ja till mamma. Säger du ja till mamma? Gud vad bra. Så den ska vi göra. Åh gud. Pannkakorna är klara. Här kokar tomatlinssoppan. Lite väl, jag ska sänka. Där sitter Bonnie och väntar på pannkakorna som står på bordet. Sasha sover. Hon har sovit länge nu, det är bra för hon har inte sovit så mycket idag. Vill du hitta mer? Vadå? Hon ritar med bläckpenna på bordet. Vart är Baby Shark? Jag vet inte. Det är Alexa som spelar. Kom. What? Will you hear the Baby Shark? Yes. Gud, jag känner mig som en slagen hjälte. Klockan är 6:15. Den är onsdag och jag ska bada Sasha. Här är hon. Jag ska bada henne. Bonnie sitter med sin iPad, eller med iPad i soffan. Jag är jättetrött. Men det gör ingenting. Det gör ingenting. Jag tror vi avslutar bloggen där. Så ses vi nästa. Ha det så bra. Hej då.